Hej på er allihopa och riktigt välkomna hit till Kär och galen. Här ska vi under en och en halv timme ägna oss åt ett och samma ämne. Kärlek. Kärlek som är det finaste och göttaste som finns på hela jordklotet, eller hur? Hos mig finns här tre stycken par som står beredda att sätta igång vår kavalkad av lekar. Och de delar inte bara leklusten, utan framförallt så delar de kärleken. Nu ska ni få träffa dem. Först ut säger jag välkommen till Daniela och Gilbert. När han sa sitt namn, ja då var hon helt såld. Hon är glad och har mycket humor. Men när hon ser honom drälla kablar överallt, ja då kan hon bli lite tjatig. Det gör inget tycker han, som både är pratglad och spelar munspel. Par nummer ett, Daniela och Gilbert. Och så då andra paret ut i leken. Jag säger välkommen till Maria och Bernt. Ja, han är en notorisk fortkörare och hon fnittrade hela deras första ensamma kväll tillsammans. Ja, att de är ett par, det beror på att han har en sån himla snygg häck. Och hon, så sexiga vader. Par nummer två, Maria och Bernt. Och så är det då dags för vårt sista par ikväll. Jag säger hjärtligt välkommen till Kajsa och Karl. Om de gifter sig så funderar de på att ta efternamnet von Anka. Hon tycker att han har stil, även om han är väldigt sällskapssjuk. Själv är hon otålig, men kreativ och ställer alltid upp. Par nummer tre, Kajsa och Karl. Tillhör ni dem som tycker om att bli bjudna på restaurang? Slippa det där med disk och bröte och bara koppla av och njuta. Ja, en som tänkte på detta, det var Daniela. När hon skulle fria till sin kära Gilbert, så vad kunde vara mer romantiskt än en riktig Lady och Lufsen måltid? Här ser vi vårt romantiska par Daniela och Gilbert. De brukar ofta gå ut för att äta en bit mat tillsammans. Och så även idag. Men något alldeles speciellt ska hända just ikväll. Ja, vi har i restaurangen placerat flera stycken statister som har i uppgift att flörta med Gilbert. Daniela, hon är ju helt med på noterna och tänker med jämna mellanrum försvinna så att Gilbert ska bli ensam. Oj, vad fräck. Är det inte mig? Ja. Tjejerna är här. Jaha, och vem mår då? Vad ska jag göra med henne nu då? Ja, tacka på den. Ja, nu fattar du ingenting vad jag gillar. Mm. Det känns mycket bättre. Är det gott? Du ställer åt mig? Vi har inte gjort allt. Nej, ta inte riktigt. Ska jag råta? Ja, det är det. Det ser ut som en sån här god grej. Jag måste tänka lite. Jag fick den här med tjejen nu, så jag vet inte. Jag sitter och funderar på vem fan det är. Vad kul då. Vi vågar inte lämna ensam. Hur smakar den? Kanske hon blir sur. Ja, du behöver inte titta på henne mer, alltså hur smakar. Det tycker jag ju lite väl. Jag måste lämna dig. Vad gör du nu då? Jag har glömt min väska. Ja, men gå hem. Ja, vänta lite. Om de kommer med mat, jag så säger jag. Nej, men känner jag mig så dum. Spring. Ja. Välsen, jag tackar för mycket. Kom nästa. Ja, jag vet. Ja, han är ju en väldigt fostrad kille, så givetvis så måste han ju gå och tacka tjejerna. Åh, herregud!
på mig under bordet då. De var väldigt söta tjejer. Ja. De mörkade även din tjej. Kul va? Ja, jag tycker det är jättekul. Ja, det är lite genialt själv. Åh, tack så mycket. Jag lät tur att jag inte cyklar hit då. Det är för att jag vill fira oss. Tycker du är en så underbar människa? Och därför? En överraskning? Vad är det nu? Jag vill gifta mig med dig. Är du säker? Ja, tack gärna. Kära galen! Ja, ni sitter och småmojsar nu så här när ni ser på det. Ja. Det är roligt, va? Ja, mycket. Du säger, är det säkert, säger du på sidan? Mm. Och så, ja tack. Ja. Du så... måste veta att de vill mena allvar, vet du. Det var så, ja. Ja, visst. Jag hade ju två andra på gång där. Ja, det hade du. Ja. Ja, det var väldigt roligt att säga bara. Nu ska vi se. Daniela, när du träffade Gilbert, då sa du sådär, wow, vilken kille va? Och sen så var det någonting som gjorde att det var sådär jättespeciellt. Ja. Vad var det? Jag hade läst Ann på Grönkulla när jag var tonåring då. Ja. Så fast att jag var kär i så andra killar så var det alltid Gilbert Blythe som var min prins då. Det var han som gifte sig med Ann på Grönkulla då. Ja. Så när jag träffade Gilbert på Alla hjärtans dag och han hette Gilbert så... ja, det var det ju kört alltså. Så jag fick övertyga honom om detta sen då. Ja, vad härligt. Hit har ni kommit för att ni är kära, är ni? I varandra. Ja. Och så lite tokiga en också. Absolut. Ja, jag ser det. Nu tycker jag vi ska ta tävla. Ja. Eller? Ja. Kändisar är ämnet. Hur pass begåvade är ni på det? Det är hon. Sådär. Du är duktig på det? Nej, jag vill inte säga för mycket innan så. Ja, ja, vi ska ju kolla det här. Ska vi göra. Ni har alltså 30 sekunder på er. Ni får gissa två gånger och när ni vill gissa så säger ni stopp. Då stoppar vi och så får ni gissa och svarar ni fel så får ni pröva en gång till. Men den här gången så är det inte en sån här dataförvandling av en kändis utan vi har faktiskt samlat på oss bilder. Från bebisstadium och så framåt livet. 8 bilder ska ni få se. Och det är väl inget konstigt med det här? Nej. Eller hur? Nej. Här har vi en liten bebis på bilden och om ni är beredda så tar vi och startar nu. Vet du vem det är, Gilbert? Nej. Ser ut som vem som helst. Åh, gud, vad kan det vara? Ser nästan ut som Ted Gärdstad, du vet inte. Men gud. Jag vet, stopp! Stopp, säger du? Det är Adam Alsing. Ja, visst, tusan är det. Yes! Vad såg du det på? Underbart. Ansiktet. Hjälmen. Den är bara runda ut och så här. Ja, den är. Ja, vad roligt. Ja, det var kul. Ja. Ha. Han är tjusig. Ja. Ja. Ska vi bryta den? Nu kommer nya bilder upp. Kanske vi ska se om vi kan gräna något tjusigt åt dig då. Det vet man aldrig. Vet man aldrig. Om ni är beredda så tar vi och startar nu. Ja, nu vet inte jag alls. Vi säger... Vänta, nu liknar det någon. Gilbert, det kanske är... Jag tycker alla ser ut som Ted Gärdestad. Vad smal han blev nu. Jo. Stopp, Ralf Edström. Ja, visst är det. Jo! Visst är det. Vad kul! Ja, är ni fotbollsintresserade? Nej. Inte alls? Nej. Men en sån idol känner jag. Ja, jättebra gick det på nummer 1. Daniela och Gilbert, de fick 32 poäng. Kära galen! Firmafest.
Om jag säger bara firmafest, och då vet alla vad som är på gång. Partaj och så massor med fnitter. Man släpper loss från arbetsrollen och så kan man koppla av och bara umgås. En som ville göra om den här festen till en bröllopsfest istället, det var Maria. För viktigare för henne än fest är just det att hon är så fest vid Bernt. Firmafest. Maria och Bernt, de träffades på en firmafest för många år tillbaks i tiden. Och nu är det dags för firmafest igen. Och den här firmafesten, den kommer att bli väldigt speciell. I alla fall för Bert. Här ser vi honom. Glad i hågen och på ett riktigt festhumör. Och framförallt totalt ovetande om vad som ska hända. Och här har vi Maria. Och nu ska här ätas och drickas och så må hända fyra stora ekonomiska vinster för företaget. Men trots allt så är det nog Maria som kommer att få den största vinsten den här kvällen. Eller hur, Bert? Vi är här för att skoja till kväll. Vi ska naturligtvis äta och dricka. Och vi ska umgås på, jag vill säga, alla tänkbara sätt, men det var ju inte meningen. Men inte nog med det. Vi har ett 100-årsjubileum just idag. Den 17 mars 1895 så var det så att en person lyckades med konststycket att fotografera ett riktigt skapligt foto av en mansperson med en lådkamera. Det gjordes här på Hasselbacken. Och med anledning av det så har Hasselbacken frågat oss om vi kan vara med på en mycket speciell uppvaktning. När ni är här den 17, eller till den 17, kan ni vara vänliga att välja någon mansperson slumpvis, be om ett foto, så ska vi göra något speciellt med det. Och vi ska avtäcka detta foto. Den personen här som känner igen sig ska ge sig till känna. Och på vederbörande är en hand som väntar Hasselbackens surpris. Låt tecken falla. Här med Bernt, varsågod. Tackar, tackar. Varsågod. Välj en, läs upp vad som står på diplomet. Bernt Eriksson. Härmed tilldelas du ditt livs överraskning. Bernt, du och jag träffades på en liknande fest för 4 år sedan. Det första jag såg, det var din bak. Och det tänkte jag att den ska jag ha. Och den har jag haft ända sedan dess. Och jag tänkte, om du vill göra år 1995 tillsammans med mig till ett underbart fint år. Då börjar jag bra. Så tänkte jag höra ifall du vill gifta dig med mig. Ja, det vill jag. Det är mycket fnitter. Ja, verkligen. Va? Och du blev inget? Jag nej. Ingenting? Totalt grundlurad. Vet ni, nu tänker jag faktiskt kräva en sak. Jag kommer kräva en sak, va?
Nej, det är så här, Maria då, har då alla de här åren gått och haft så väldigt glädje av vissa kroppsdelar på dig. Och då tycker jag att det vore fyskam om inte vi andra kunde få ta oss en titt på denna underbara del. Faktiskt tycker jag att du ska resa upp och visa röva. Yeah! Nu är den allmän känd. Verkligen. Den är min snart. Den... Hörrni ni, den här firmafesten, då ni träffades, hur gick det till då? Ja, jag såg ju hans bakdel då, som sagt. Och... Gick du bara tog tag i den då, eller? Ja, nästan på. Nej, han gick förbi mig och så satt min mamma bredvid mig, för jag var på samma företag. Så gick jag förbi och jag var singel och lite tokig och så gick jag förbi och så, oj, vilken snygg bak. Ja, och sen så var det lite öl och så på kvällen och sen så tog jag kontakt och sen genom det tredje och sen så var det en dejt. Ja. Den kärleken, jag tror vi den förvrider gärna på oss. Eller hur? Ja. Mm. Det har du gjort på er, tror jag. Jag tror också. Och om inte ni är helt snurriga bollen så tycker jag vi ska gå och tävla. Ja. Eller hur? Ja. Och då... Maria Bernt, så vet ni hur den här leken går till. Mm. Det vet ni? Ja. Och ni känner er startklara? Ja. Redo? Mm. Okej, då tar vi och startar nu. Vet du om du... Jag kan inte namnet. Du har inte någon. Jo, jag känner det här... Nej. Va? Jo, stopp! Stopp! Det är ju han som har mitt i stjärnorna, stjärnornas krig. Ja, Lasse Holm. Lasse Holm, ja! Jag ska ta hand om. Det stämmer bra. Han är faktiskt mitt bland stjärnorna. Känner ni igen om jag säger namnet Larry Moon? Ja. Inte? Det klinker ingenstans. Nej, det är faktiskt Lasse Holm i sin ungdom när han försökte vara stjärna. Sådär. Ja. Så kan man göra, man kan byta namn. Nu har vi fått upp ett nytt ansikte och då tar vi och startar nu. Åh gud, vilket dåligt. Ser du vem det är? Ja, stopp! Ja. Eva Rydberg. Ja, visst. Ja. Det är det. Härligt. Vad såg du det på? Tänderna, munnen och tänderna. Hon har ju ett väldigt, väldigt speciellt utseende. Det är nog svårt att missa Det gäller att läsa skvallertidningar. Ja. I alla fall så gick det jättebra för Maria Bernt och de tog hela 31 poäng. Kära galet! Man brukar säga att sådan husse, sådan hund. Det här brukar ofta stämma väldigt, väldigt bra. Inte bara hundraser, utan även på andra saker. Till exempel bilar. Man ser väldigt sällan en kostymklädd vd i en Amazon. Eller en 19-årig konststuderande i en Rolls Royce. Nu ska vi få möta ett perfekt exempel på att den här teorin stämmer. För när Kajsa skulle fria till sin Karl, ja då gjorde hon det med en kärleksbuss. Här har vi en flicka som är full av både bus och romantik, Kajsa. För att få till sitt frieri så har hon bestämt sig för att dekorera en av länstrafikens bussar. Hon ska kreera en lovebus. Oui, très bien. Och hur ska hon få hit sin tilltänkta Carl då? Jo, med hjälp av Carls chef Bo så beordras Carl till Malmö för att inspektera deras nya satsning på vänligare och grönare bussar. Ja, allt detta är ju bara påhittat. Och till råga på allt så ska en skjuten journalist ta emot honom för att ställa honom mot väggen. Länstrafiken i Malmöhus län har satsat 25 miljoner kronor för uppfräschning av stadsbussarna för att öka populariteten. Och nu har vi tänkt att vi skulle fråga Carl Håkansson som är trafikchef i Eslöv. Har det verkligen varit värt de 25 miljoner kronorna? Ja, nu gäller det att hålla masken. För nu kommer han Carl. Lycka till Kajsa. Carl Håkansson. Hej, Claes Eriksson, TV4.
Du har en fråga. Jag står här vid en prototyp på den nya miljöbussen. Och jag undrar om, ni har ju satsat 25 miljoner kronor på inredningen. Och då undrar jag om ni verkligen tycker det är värt det. Har du sett den nya prototypen? Nej, det har jag inte. Ska vi gå och titta lite grann? För jag har varit här och tagit kontakt med dekoratören. Så jag undrar om du vill titta lite grann. Och då, är det meningen så är det här inte att slösa lite med skattebetalarnas medel? Ja, det är väl en trevlig initiativ. Vad ska den användas till? Ja, den här ska alltså användas till stadstrafik jag har fått reda på. Om du ser på förarhytten så ser den väldigt trafikfarlig ut, tycker jag. Mm. Har ni haft någon kontakt med den här dekoratören? Nej, du, det har jag inte. Vem är det som har haft kontakt med den? Ja, du, jag har inte en aning om vem det är, va? Men det kan jag ju ta reda på i och för sig, va? Vem som har haft hand om det här. Va? Det är inte jag alltså som har haft ansvar för detta. Nej, det stämmer. Om du tittar in, jag menar, är det inte att driva lite med personal? Vi har nu varit tillsammans i drygt 5 år. Vi har varit förlovade i 1,5 år genom att du överrumplade mig. Du har hunnit lära känna mig under de här åren. Bland annat så vet du att jag är mycket kär i dig. Jag är lite galen. Och att jag är gammaldags och att jag är mycket traditionsbunden. Så därför kommer du att tycka att det är ganska ovanligt för mig att ställa en sån här fråga som jag nu kommer göra. Vill du gifta dig med mig, Carl Magnus? Självklart. De sitter där och pussas i soffan också. Man måste ta bort lite läppstift här så du ser lite ordningsam ut. Ja. Finns det något som inte är speciellt som bara kvalar? Bara kvalar som det är alltså absolut det speciellaste. Världens godaste på morgonen. Ja. Ja, och vi ska dansa i köket på morgonen. Du får inte berätta om det. Nej, men det var oskyldigt. Ja, det var det. Dansa i köket. Ja, då får du berätta. Nej, vi brukar när vi hör lite musik på morgonen innan frukosten så dansar vi lite, tar en sväng om på köksgolvet. Lite trevligt sådär. Ja, vad härligt. Jag är jätteglad att ha er här. Väldigt glad. Och nu ska vi gå och tävla. Mm. Ja. Tack. Förvandlingar kommer att ske till kändisar. Är ni duktiga på sånt? Vet dig. Vi har inte gjort det tidigare, men det ska bli kul här. Kolla, ja. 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 Vad roligt att ni säger så. Då förmodar jag att ni är beredda. Och då tycker jag vi tar och startar. Vem tror du? Nej, det är svenska. Stopp! Ted Gärdestad. Nej, det är det inte. Oh. Fortsätt. Nej. Stopp! Ja. Det är han, vad heter han? Robert Wells. Ja, precis! Visst var det det? Vad tror du det? Han är en mycket duktig pianist. Har ni lyssnat på honom någon gång? Ja, han är jättebra. Väldigt härlig. Ja, här kommer det upp nya bebisar. Vad som är en liten gullig sak. Vi ska se vad det blir för gulligt av detta. Vi tar och startar nu. Stopp. Stopp, säger du. Tor Skogman. Ja, visst är det det. Oj. Ja, det sa jag. Och då frågar jag, vad var det du stod där på? Träklarna. Och ändå fick inte segla igen. Nej, jag fick inte se den. Den kommer senare. Ja, vad roligt. Vårt tredje par är Klara. Och Kajsa och Karl, de fick ihop 32 poäng. Och då ska vi ta och göra en summering över alla tre paren efter vår första tävling. Och det blev väldigt, väldigt, väldigt jämnt, det kan jag säga. Par nummer 1, Daniela och Gilbert, de fick 32 poäng. Maria och Bernt fick 31 poäng. Och Kajsa och Karl, de fick 32 poäng. Kära galen! Nu är det
nu ska vi sätta igång att leka. Och leka på riktigt. Men vi ska inte leka kärleken. Utan här ska vi leka en lek som heter ballongspikhandskeleken. Och varför har vi kallat den så? Ja, det är väl ganska självklart egentligen är det. På våra par så har vi placerat handskar. Handskar som är alltså klädda med spikar. Killar, ni ska föra över hjärteballongen till era respektive. Och ni ska ha en minut på er att göra detta. Det gäller att inte ha sönder ballongerna, men det förstår ni väl nästan, eller hur? Och det gäller att gå lugnt tillväga. Är ni beredda? Ja. Allihopa? Yes, yes. Japp, då säger jag klara, färdiga, gå! Ja, välkomna över. Vilken hysteri! Ja, nu får ni faktiskt ta över. Det får ni. Vad bra det har gått. Va? Ja, nu gäller det att hålla räkning här. Va? Här kommer Björn och han ska ha i uppgift att stiga hål på dem. Är ni beredda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18! Det var inte dåligt, va? Par nummer 1, Daniela och Gilbert. De fick ihop 18 ballonger, fick de. Ska vi se hur det gick för Maria och Bernt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vilka konstiga siffror blir. Det går så fort. 14 fick ni. Faktiskt. 14, så ni vet det. Nej, par nummer 2, Maria och Bernt, de fick 14 poäng. Fick de. Då ska vi se. Kajsa och Karl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Carl fick ihop 12 poäng. Då ska vi se hur det har gått för dem i deras två första lekar och så ska vi lägga ihop poängen. Par nummer 1, Daniela och Gilbert, de fick 50 poäng. Par nummer 2, Maria och Bernt, de är uppe i 45 poäng. Och par nummer 3, Kajsa och Carl är uppe i 44 poäng. Kära galen! Så var det dags för våra tre par att visa upp sina shownummer. De har övat och jobbat på för att övertyga er om att de är bäst. För när vi har tittat på de här alla tre så ska ni rösta fram vilka två av dem som ska gå vidare till final. Idag ska vi höra tre stycken sånger från Slagerfestivalen. Alla är inte vinnare, men de bär gemensamt att de sjungits av tre stycken mycket kända sångerskor. Först ut är Daniela och Gilbert. Här får ni höra dem sjunga sin version av Pernilla Wahlgrens Piccadilly Circus. Förstå att min passion finns någon annan.
Det var roligt, va? Ja, jätteroligt. Mycket kul. Mm. Hörrni, har ni varit på Piccadilly Circus någon gång? Jag har varit där. En gång. En gång? Och? Jag vill gärna återuppleva det och få bättre minnen den här gången. Alltså, hon var inte med förra gången. Nej. Nej, då får det bli det. Vårt första par, Daniela och Gilbert. Sin första kärlek upplever man oftast i skolåldern. Vi ska inte bara lära oss att läsa och skriva, utan många andra erfarenheter finns att ta till sig. Bland annat det här. Hör vårt andra par, Maria och Bernt, när de sjunger sången som Anna Bok gjorde känd. A, B, C. Timmen är slagen. Nu slutar vi för dagen. Går en timme. Kemi. Du är inte som alla andra. Wow, wow, wow. Du är min första kärlek. Du är alla tjejernas dröm. A, B, C. Du är mina tankar. C, D, E. Mitt hjärta det bankar. E, F, G. Du får mig att ja, ja visst. Det svänger. Det svänger, ja, precis. Ja, det gör det. Jag måste fråga, är det så att ni var kära när ni gick i skolan? Sådär? Kommer ni ihåg det? Oh ja, i min lärare. Du var kär i magister? Oh. Var du kär i fröken då, eller? Nej, inte riktigt heller. Men det fanns en annan jag var kär i. Jaså? Men det var långt tidigare. Ja, okay. Ända tills du mötte det rätta. Ja. Ja, visst. Par nummer två, Maria och Bernt. Två blickar möts och så känner man bara att något händer. Och man vet att den andra känner precis likadant. Jag vet inte namnet på vad det heter, men kanske får vi hjälp av par nummer tre, Kajsa och Karl, att reda ut det hela. De ger sig hän på Carolas främling. Döljer du för mig i dina mörka ögon en svag nyans av ljus någonstans, men ändå en främling så känner jag för dig. Jag ber dig, låt mig få veta, vem vill du vara? Kan du förklara det för mig? Som Mona Lisa har sitt leende, så gömmer också du en hemlighet. Stjärnor jag ser dem, vill gärna ta ner dem till dig. Där bortom himlen finns en evighet. Segret och visa mig vägen ikväll.
min känsla och jag litar på den. Sen blir vår kärlek aldrig främmande igen. Du ser så farlig ut. Är han en sån där farlig kille? Nej, det tror jag inte. Jag vet i och för sig inte vad han gör klockan 12 på nätterna, men... Hörrni, har ni något minne av att ni har en sån där wow-känsla av när man möter en främling? Ja, det har jag. På Glädjehuset såg jag en lång, snygg yngling. I mörkret steg han fram och det visade sig vara Kalle. Ja. Fast då var jag inte Count Dracula. Ja, vad härligt. Par nummer 3. Och då hörni, då är det dags för er som har suttit och lyssnat och blivit utvalda att rösta på här. Vem var det som var bäst egentligen? Ja, det är frågan. Och den frågan, den ska ni svara på nu. Ni har era mentometerknappar. Och om ni är beredda, då tycker jag att ni ska ta och rösta nu. Och nu har alla bestämt sig. Och här rullar våra siffror på. Fortfarande rullar det för allihopen. Och här stannar det. Oj, vad jämnt det är. För par nummer 1 och par nummer 3 har det stannat. Och nu har det också stannat för par nummer 2. Och då ska vi lägga ihop de här siffrorna och så ska vi se vad det har blivit. Par nummer 1, Daniela och Gilbert, har fått upp 82 poäng. Par nummer 2, Maria och Bernt, har fått 81 poäng. Och par nummer 3, Kajsa och Carl, fick 76 poäng. Kära Dalen! Det känns där. Bra. Det känns bra. Ja, jättebra. Det var jätteroligt att vara med. Jag skulle faktiskt vilja fråga, giftermål, kommer det att bli något sådant? Ja, det blir det säkert. Får man veta när? Nej, det är inte bestämt. Det har ni inte bestämt, men det blir det. Ja. Och det passar väldigt bra att göra det, för att Björn, han kommer här med dels en bukett som ni kan njuta av idag. Men så också ett blomsterkort som du ska få ta emot, Carl. Det hade vi tänkt att ni skulle utnyttja till det kommande bröllopet. Och ta ut en riktigt fin bukett. Som ni kan spara och bevara. Det här kan vi spara. Ja, den kan man också spara kan man göra. Och sen ska ni givetvis få fler gåvor. Ska ni få, och de går också i kärlekens tecken. En alliansring i 18 karats guld med 3 diamanter och 4 safirer till henne. Och njut av en herrgårdshelg med guldkant på Smådalarö i Stockholms skärgård. Carl, jag önskar er många härliga knappar. Ja. Eller hur? Sådär i framtiden gör jag verkligen. Och tack så jättemycket för att ni har varit med oss här idag. Tack. Tack ska ni ha. Tack. Till er där hemma så säger vi så här. Stanna kvar. Vi kommer strax tillbaka. Kära Dalen! En kväll för freden. Direkt sänd galakväll från Nordiska museet 50 år efter andra världskrigets slut. Vi möter historiker, politiker, en mängd artister, både från när och fjärran. Berättelser från kriget, hur klädde vi oss, vad åt vi? Ett möte mellan 40-tal och 90-tal. Programledare är Annika Jankell och Jan Scherman. En kväll för freden på måndag 10:08 i TV4. Två unga flickor. En människa kan inte bara vara borta helt plötsligt. En människa som man har levt med i så många år. Man kan liksom inte klippa av att hon har aldrig funnits. Två familjer. Man kunde inte se av henne, man kunde inte äta, man kunde ingenting. Även om jag inte tänker på henne vardag så finns hon alltid hos mig. Två ouppklarade brott. På något vis så har vi alla en skyldighet mot både Helene och mot andra människor i vårt land att det blir uppklarat. Brottsplats Sverige på söndag 5:09 i TV4.
Ja, vi hoppas att alla som är kära och galna spelar bingolotto också. Då har ni chansen imorgon 18.30 som vanligt. TV4 är kanalen och då har vi ju 20 extra VM-bilar och vi har 60 Västindien-kryssningar. Det skulle ju kunna passa jättebra när man är kär och galen. Och dessutom då jackpot-chansen 3 050 000 och superchansen som är ett sån utdelning det sista 4 miljoner i lördag. Så förra lördag 9,5 miljoner spelar bingolotto. Men nu ska vi se vilka som vinner 10 000 kronor i återvinsten. Vi har redovisat en massa vinnare tidigare men här är nu sista chansen för förra veckans återvinst. Och här kommer den första 10 000 kronors vinnaren, 2,50 där. Ingrid Wiklund, Nyponvägen 140 i Oxelösund. Grattis! Och sen tar vi en här borta. Här har vi 2,50 där, ja. Bernt Davidsson, Skoftruna i Kungsör har vunnit 10 000. Så bakom ryggen här, 10 000 kronor, 2,50 där. Angelica Sjökvist, Östernundens gata 5 i Lund. I Lund. Och så har vi en här nere, 10 000 kronor. Riktigt också. Och Hjärten Björkås i Nossebro. I Nossebro. Och 10 000 kronor ytterligare har vi här. Här har vi 10 000 kronor. Och det är Ulla Ahlström, Sudergårda Bara i Roma kloster på Gotland. Det är väl det, va? Jag gratulerar alla 10 000 kronors vinnare. Och imorgon har ni chansen igen. Bingolotto 18.30. Hoppas vi ses då. För torrhy har Ellen Beatrix funnit något speciellt. 100 meter under havsytan finns alger. De finns även i Biomoist för att ge din hy fukt du känner hela dagen. Vårda dig vacker. Biomoist, den fuktgivande hudvården för torrhy. Ellen Beatrix, The Care Company. Nej, det där är inte slotts! Bussig mot din mat och dig själv. Slotts ketchup är fylld med solmogna tomater och innehåller bara naturliga råvaror. Slotts, glädjespridaren. Nokias ficktelefoner är inte bara fantastiskt lätta att använda. Du kan också få dem i en färg som passar din personlighet. Nokia, connecting people. Pröva nya Vicks Lemon Plus. Det var en uppfriskande nyhet. Lemon Plus, uppfriskande citronvix. Jag älskar att simma, men min hud blir så torr. Jag har inte tid att tänka på skönhetsmedel, så det är skönt att det finns någonting som gör min hud len och mjuk. Dove duschkräm är gjord av neutrala, rengörande ämnen och innehåller en fjärdedel fuktighetskräm. Därför torkar den inte ut huden. Så jag kommer att hålla mig till den. Människans ansikte, ett landskap. Perfekt terräng för att introducera ett revolutionerande raksystem i tre steg. Brown Flex Integral. Första skärbladet tar korta strån. En ny integrerad trimsax tar svåra strån innan andra skärbladet rakar färdigt. Än en gång, Brown ger rakningen ett nytt ansikte. Härlig kära det här. Fin i styrningen. Hårnålarna tar man hur enkelt som helst. Den tiltbara bakaxeln är en höjdare. Man känner ju inte gruppen i körbanan. Det bästa är ju att klippaggregatet sitter i fronten så man kommer åt bra runt trädstammar och under buskar. Och självklart så slår han sönder gräset så man slipper kratta. Kul att köra och bra andrahandsvärde. Men då en finne? Skojar du? Man får inte bara en. Det kommer alltid fler. Det spelar ingen roll vad man gör. Man kommer inte åt dem. Du kan komma åt finnarna innan de kommer åt dig. Med Clarasil tvätt varje dag. Clarasil tränger ner i porerna, rengör pordjupt och dödar upp till 65% av bakterierna innan de kan orsaka finnar. Vem vill ha finnar? Det gäller att ligga steget före. Finnar?
Jag? Skojar du? Clearasil tvätt varje dag. Kommer åt finnarna innan de kommer åt dig. Välkomna hit till Kär och galen igen. Ni har kommit mitt i finalen och här finns Daniela och Gilbert och Maria Bernt kvar för att tävla. Tävla om vem av dem som ska gå stå och gifta sig ikväll. Ja, ännu återstår det två stycken lekar innan vi får svaret på det. Den här leken, det är en minneslek. Om jag säger han såg bra ut, så kanske du berättar om hur jättestilig han var. Och när någon får höra det berättas för sjunde gången, så har han blivit så snygg, så något vackrare, det har aldrig funnits. Här talar vi om skvaller, och det ska vi göra nu. Vi ska skvallra. Jag ska berätta en påhittad historia som ni i er tur ska berätta vidare. Och vi har bestämt 10 ord som är nyckelord. Och för varje rätt sådant så får ni en poäng. Daniela och Gilbert, ni sitter klara? Ja. Och mitt emellan er så sitter Danielas syster Paulina, välkommen hit. Ja, det är väl så va Gilbert, att systrar de håller på att skvallra hur mycket som helst va? Mycket. Och det är därför ni har valt henne. Ja, helt klart. Det stämmer. Stämmer det? Jajamän. Och då får Paulina och Gilbert ta och sätta på sig hörlurarna. Och du Daniela och jag, vi ska ta och börja. Är du beredd? Ja. Jajamän. Hej på dig. Hej. Du, nu har jag någonting att berätta. Har du hört att Carl Bildt vänstrar med Gudrun Schyman? Vi är bara vänner, lär moderatledaren har sagt. Han hjälpte mig bara att få ordning på knytblusen som jag hade fått i present, sa vänsterledaren milt rådnande. Det är du. Hej då. Hej då. Oj. Ja. Hallå. Hej Paulina. Jo, Carl Bildt, han har börjat vänstra med Gudrun Schyman. Och Carl Bildt säger att det är att vi är bara vänner. Och hon säger att han har bara försökt hjälpa henne med blusen. Och så rådnade hon milt. När hon sa det. Tror jag. Ta bort tror jag. Allt det andra var rätt. Okej. Ja, hej med dig. Hej. Hallå? Hej, Gilde, Paulina. Hej, hej. Jo, det är så här att Carl Bildt har börjat vänstra med Gudrun Schyman. Han säger att, Carl Bildt säger att de bara är vänner, men hon säger att han skulle hjälpa henne med blusen. Jaha. Är det sista med där, eller? Ja, just det. Ja, det är bra. Mm. Okej. Ja, hej då, Gilbert. Hej då, hej.
Hallå, ja. Hej Lotta. Hej du. Det var ett tag sedan. Ja, det var det, va? Helt klart. Ja. Jo, det är nämligen så att det går rykten om att Carl Bildt har börjat vänstra med Gudrun Schyman. Säger du? Ja visst, men Carl Bildt han nekar till detta och säger bara att han skulle rätta till hennes blus. Det var allt jag har hört. Det var det. Okej, hej då. Hej. Ja, det är härligt att se vilka svängar det kan ta. Ja, så kan det vara när man spelar. Vad sa du? Att? Killar, de förkortar ju gärna allting också. Så. Ja. Det beror på vem de ska beskriva, eller hur? Ja. I alla fall så är det så här att vårt första par, Daniella och Gilbert, de klarade två ord, gjorde de. Carl Bildt. Och så klarade de Gudrun Schyman, och det var väl inte dåligt det. Två poäng. Och så var det dags för par nummer två, Maria och Bernt, att prata skvaller. Och till sin hjälp så har de fått Marias mamma som heter Elmarie. Välkommen hit. Tack. Huddinge, kommer du från? Huddinge. Huddinge. Mm. Skvallar man där? Ja, tillräckligt. Vad är det hetaste tipset? Ja, det vet jag inte. Det vet du inte. Ska ni ta och sätta på er hela du där, Elmarie och Bernt. Och du och Maria och jag, vi ska ta och skvallar du. Är du beredd? Japp. Japp. Maria. Hej gumman. Hej. Du, nu ska du få höra. Alltså. Jag är en jävel på kärlek, hörde vi Niklas Strömstedt viska till en blondin på en av Stockholms inneställen. Anders Glenmark, han hade fastnat i famnen på en tjej med blommor i sitt hår. Och Orup, han var upp över sina öron omslingad av beundrarinnor. Det är du. Har du. Hej då. Hej då. Ja, det är Marie. Hej du mamma. Jag har någonting att berätta för dig. Ja. Jo, det är så att Niklas Strömstedt, han är uppe på öronen förälskad. Och Anders Glenmark, han hade armarna runt en ljusblondin. Och Orup, han hade blommor i sitt hår. Ja, och det var det jag ville säga. Ja, hej då. Hallå, Bernt här. Hejsan, det är Elmarie. Hejsan. Jag har någonting att berätta för dig om Lasse Strömstedt. Vad trevligt. Ja. Tyvärr kommer jag inte ihåg så mycket. Men det var någonting om att han träffade Orup bland annat och han hade blommor i håret. Hej då. Hej då. Ja, det är Lotta. Ja, hejsan Lotta. Bernt här. Hej du. Jag har något trevligt för dig att berätta. Det har du. Det handlar om Lasse Strömstedt här som hade träffat Orup. Vem träffade han, sa du? Orup. Jaha. Och det var någonting snack om blommor och bin. Det var det. Sen uppfattade jag inte så mycket mer. Vad sa du? Vad sa du? Sen var det inte så mycket mer som jag uppfattade. Det var inte det? Nej. Det var inget mer än blommor och bin då. Precis. Nej, okej. Okay. Tack ska du ha. Tack. Jag vet inte vad som är kvar av den sanna historien egentligen. Men faktum var att det tog några poäng, gjorde ni. Ändå. Strömstedt får ni rätt för. Det var ett nyckelord. Och Orup var också ett nyckelord. Så det får ni också rätt för. Lasse Strömstedt var det inte. Det var Niklas Strömstedt. Och så får ni rätt för det här med blommor. Men inte för bina. Det blir det inget för. Så par nummer två, Maria och Bernt, fick 3 poäng. Hur många gånger i livet så tar man sig inte en riktig funderare? Nej, järnspikars, det går inte. Eller så vänder man till och så säger man att ta med tusan. Det är klart att det ska gå bra. I den här tävlingen så vet man aldrig hur det ska sluta. Och det är också det som gör att den är så spännande. För bara för att man tycker att det är det rätta svaret, så är det inte säkert att så är fallet.
För det rätta svaret här, det är de 10 vanligaste svaren vi har fått på vår fråga. Och nu ska våra par gissa hur många de tror att de klarar. Okej? Okay. Om ni svarar rätt antal, ja då får ni givetvis de poängen. Gör ni det inte så går det över till era motståndare. Hur mår ni där uppe? Bra, bra. Ni har klarat er från skvallereken? Ja. Knappt, ja. Ni ska få era poäng som ni fick där. Och Daniela och Gilbert, ni fick 2 poäng. Och Maria och Bernt, ni fick 3 poäng. Se sådär, härliga konfirmander höll jag på att säga. Nu ska vi ta och läsa den första frågan. Den lät så här. Nämn något en man gör för att göra gott intryck på en kvinna. Och då vänder jag mig till Daniela och Gilbert först och frågar. Hur många tror ni att ni klarar? 5. 5 säger ni. Och Maria och Bernt? Pass. Pass. Ni säger pass. Och då innebär det här att Daniela och Gilbert ska tävla. Jag vill ha 5 stycken korrekta svar. Och frågan lät alltså, nämn något en man gör för att göra gott intryck på en kvinna. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Öppna dörren. Ja visst. Bjuda på middagen. Ja visst. Dra ut stolen. Ja visst. Ge blommor. Skicka blommor, ja. Ge presenter. Nej. Le. Nej. Vara trevlig. Säga fina saker till henne. Vara rolig. Vad gör man då? Ja, man... Ge henne komplimanger. Ja, visst. Ja, ja, jag kan inte låta bli och lägga märke till att samtliga rätta svar fick vi från Daniela och inte från Gilbert. Lär dig nu. Jo då, de rätta svaren vi fick det var att han bjuder på middag, bjuder på drinkar, bjuder upp, skickar blommor. Klär upp sig, drar in magen, spänner ut musklerna, ger komplimanger, drar ut stolen och öppnar dörrar. Det gick fint. 5 poäng får ni här. Sådär ja. Då är ställningen 7-3 till Daniela och Gilbert. Och vi tar den andra frågan. Okej? Okay? Den lät så här. Nämn något man längtar efter. 5. 5 säger ni. Och då Daniela och Gilbert. Ja, vi passar. Ni passar. Då ska Maria och Bernt tävla. Jag vill ha 5 stycken korrekta svar av er. Och frågan lät alltså, nämn något man längtar efter. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Semestern. Ja, visst. Barnen. Nu ska vi se. Kärlek, men inte barnen. Nässo. Vad sa du? Nej, ingenting. Blommor. Uppvaktning. Nej, nej. Kärlek. Mat. Mat, ja. Uppmuntran. Nej. Släkt, vänner, kompisar. Semester. Stöd. Stöd. Nej. Pengar. Semester. Nej. Semester. Det har ni svarat. Ledig. Vad sa du? Ledighet. Semester. Ja, nej. Ja. Ja. Kan ni få höra något man längtar efter. Man längtar efter semester och man längtar efter sin älskade. Man längtar efter kärlek, man längtar efter sommaren. Mat, godis, frihet, lönen, presenter och sex. Så var det med det och då går poängen över till Daniela och Gilbert gör den. Och nu är ställningen 12-3. Men vi har många frågor kvar, har vi. Och den tredje frågan, den lät så här. Nämn något små barn blir tillsagda att hålla sig undan ifrån. Och då vänder jag mig till Daniela och Gilbert och frågar er. Hur många tror ni att ni klarar? 4. 4 säger ni. Och Maria och Bernt? 35. 35. Kan du det? Ja, vi tar 5 då. Då tar ni 5 då. Ja, vad roligt. Ja. Mår du bra, Maria? Gör du det? Va? Mår du bra? Nej. Jo, nu ska ni tävla och jag vill ha 5 stycken korrekta svar. Frågan lät, nämn något små barn blir tillsagda att hålla sig undan ifrån. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Tändstickor, eld. Elden, ja. Spisen. Spisen, ja. Knivar. Knivar, ja. Kemikalier. Nej. Fula gubbar. Jajamensan. Främmande människor. Nej. Stup. Vad sa du? Stup. Branter. Nej. Stenar. Eld. Elden har ni sagt. Varmt vatten.
Varmt vatten. Trappor. Nej, men... Steg. Trappsteg. Nej. Stup. Bilar, cyklar. Bilar, cyklar. Nej. Trafik. Nej. Vänta. Det är så nära! Det är så nära! Åh, det är så fruktansvärt nära. Ja, det var inte lätt var det. Nej. Nej, elden ska man akta sig för och spisen och fula gubbar. Det var helt rätt. Man ska akta sig för vägen, ska man göra. Eluttag, knivar, prydnadssakerna ska man hålla sig ifrån. Plastpåsar, hundar och vatten. De tänkte vi på vatten, sjövatten, sånt vatten. Eller hur? Ja. Ja, tyvärr. Tyvärr säger jag. Och poängen går här över igen till Daniela och Gilbert. Nu är ställningen 17-3. Men som sagt, man vet aldrig vad som kan hända här i det här programmet. Vi tar fråga nummer 4, gör vi. Nu kör vi hårt. Så här lät den. Inför vilka hushållssysslor uppstår de största diskussionerna? Och då vänder jag mig till Maria och Bernt och frågar hur många tror ni att ni klarar? Ja, vi tar... Är det dumt att ta någonting? Fyra. Fyra tar ni. Och då frågar jag Daniela. Ni tar pass. Det blir mer spännande så. Nej. Jo, vi behöver ju bara 3. Ja. Jo. Ja. Det blir mer spännande så, säger du. Ja. Är ni överens? Ja. Eller? Jag får fråga Gilbert. Okay. Ja, fråga honom först. Är det okej? Okay? Nej. 5 har vi. Är ni överens? Ja, det är 5 då. Jag är ingen tävlingsmänniska, men vad får frågan då? Inför vilka hushållssysslor uppstår de största diskussionerna? Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Städning. Ja, du får... Tvätta. Tvätta, ja. Damma. Ja, visst. Diska. Ja. Laga mat. Ja. Hur många var det? Passa barnen. Nej. Köra bilen. Nej. Gå ut och handla. Handla, ja, visst det stämmer. Ja. Ni, jag har ju fortsatt. Ni har dem för varann. Ja, ni har dem för varann. Kära Dane. Du vill inte chansa. Du vill inte chansa. Du kan försöka vinna. Det kanske är så här, Daniela, att det är bra om Gilbert får bestämma några saker i den familjen. Ja. Tror jag. Till exempel det här med 5. Va? Ja. Bråka kan vi göra. Va? Bråka kan jag göra. Ja, men inte nu ska ni inte bråka. Nej. Vet ni vad ni ska göra nu? Vi har en liten ordning. Vi ska inte spela golf. Nej, vad ska ni göra? Gifta oss. Ja, det ska det vara. Ja. Vad kul. Mm. Är ni glada? Ja. Ja. En underbar klänning. Ja, vad härligt. Ni ska få gå och göra er fina. Göra er klara för ert bröllop. Och vi ses om ett litet tag. Ja. Hej då. Hej då. Ja, det är med lite skärvande ben ni kommer ner därifrån, eller hur? Ja, det känns. Ja. Får man hjärnstillestånd när man står där uppe? Absolut. Garanterat. Jag tänkte att vi ska ta lite... Ja. Nu ska ni lugna ner er. För nu är det dags för er sista tävling. Ja. Och ni vet vad det handlar om? Ja, det verkar så. Ja, just det. Vi ska spela golf. Eller någon av er ska spela golf. Ja. Det blir du. Ja, det blir jag som tar det. Du är bombis på det. Ja, jag spelar lite. Ja, okej. Okay. Här kan ni alltså gå och stå och vinna er varsin klocka. Vi ska ta och titta och se hur de ser ut. Mm. Bonuspriset är ett schweiziskt kvalitetsur till både honom och henne. Lycka till! Tack ska vi ha. Säg. Ja. Lycka till! Tack, tack. 3 försök har ni på er då. Och här kommer Björn med klubba.
Du kan väl ladda upp? Ska vi massera dig? Eller klarar du det ändå? Så ska vi väl stå här och hålla tummarna då? Har du någon klocka? Nej. Det är alldeles tom på armen. Ja. Tummen nu då. Kom igen. Ja, så det kan gå. Vi hör dem åt dig. Bry dig inte om dem. Kör nu. Det var ett, en klocka var det. Var nära. Hur är du på handen? Är du stadig? Ja, var rätt så stadig. Rätt så stadig? Ja. Ja, det var ju benen du skällde. Nära! Va? Det är nästan... Nej, inte en gång till. Nej, det blir inte. Oj, vad nära det var, va? Så kan det vara. Hörrni, det var inte golf ni kom hit för. Egentligen var det ju egentligen en och samma orsak. Eller hur? Det var det. Ja, förgifta sig. Förgifta sig, ja. Ska ni göra det? Ja. Det blir det. Det blir det. Har ni bestämt när? I sommar. Ett sommarbröllop. Ja. Ja, vad härligt. Vad härligt, härligt. Björn kommer här med blommor som han ger till dig, Maria. Så ska han pussas. Och så kommer det här blomsterkortet som gör att ni kan gå till blomsterhandlaren och hämta ut en brudbukett till ert sommarbröllop. Ja, vad fint. Ja, ni ska också få lite fler priser ska ni få för att ni har varit med oss de här dagarna. Och de går allihop en i bröllopets tecken. En alliansring i 18 karats guld med 3 diamanter och 4 safirer till henne. Vi bjuder på en lyxweekend i hjärtat av Bohuslän. Välkommen till havet och Stenungsund. Ja. Åh, oh, vad fint. Ja, åh oh gud. Ja. Det är lite skönt att över. Ja. Ja. Det var roligt. Det var roligt, ja. Det glädjer mig. Och jag var jättekul att ha med alla tre, vill jag säga. Roligt, verkligen. Tack ska ni ha. Tack själv. Tack. Nu vill jag kramas. Vad stiller du är? Tack. Du, känner du dig stiller? Mycket. Det är det. Att vara brudgum. Jag vet att Daniellas dröm har gått uppfylld att få bära sin fina klänning. Har du någon aning om hur hon ser ut? Otroligt vacker. Mm. Och det är ju inte klänningen som är det viktigaste, utan innehållet. Nej, precis. Eller hur? Ja. Du ska få en brudbukett av mig att överlämna till henne. Om tack. Du vänder på det. Halsband i 18 karats guld med 3 diamanthjärtan och en alliansring med 3 diamanter och 4 safirer. Va? Ni ska här få av mig, eller jag tror jag ska överlämna till dig. Jag tror det är bäst. Jag tror det är bäst, ja, precis. Eran ring. Får du stoppa den i fickan. Och borta vid kapellet så väntar Agneta, eran präst. Och så ska ni få träffa en liten kör med flickor som ska sjunga en sång som heter Störst av allt är kärleken. Och det passar väl väldigt bra, tycker jag.
Vi går bort, eller hur? Ja. Jag tycker ni ska gifta er. Eller hur? Ja, det gör vi bara. Kom. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Underbara är dina verk, Herre vår Gud. Underbart har du skapat man och kvinna. Av din kärlek lever vi. Dig vill vi prisa för livet som oupphörligt förnyas. Inför Guds ansikte så är vi samlade till vigsel mellan er två, Gilbert och Daniela. Att leva som man och hustru, det är att leva i förtroende och kärlek. Att ta ansvar för varandra och för hemmet. Att tillsammans ta emot små barn och att fostra dem. Och att troget stå vid varandras sida. Jag ska läsa några ord för er om kärlekens gåva och ansvar. Kärleken är stark som döden. Dess längtan är obetvinglig som dödsriket. Dess glöd är som eldens glöd, en Herrens låga är den. De största vatten förmår ej utsläcka kärleken, och strömmar kan inte dränka den. Så får jag be församlingen att stå upp, och Paulina, då tar du. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Gilbert Rune Kristensson. Vill du ta Daniela Bäckner till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Daniela Bäckner. Vill du ta Gilbert Rune Kristensson till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Får jag be dig om ringen, Gilbert? Och Gud, du som är allting skapare och Herre, välsigna Gilbert och Daniela i deras äktenskap. Låt denna ring för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så överlämnar jag ringen till er och vi ska då få höra era löften till varandra. Jag, Gilbert Kristensson. Jag, Gilbert Kristensson. Tar dig, Daniela Bäckner. Tar dig, Daniela Bäckner. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen till döden skiljer oss åt. Jag, Daniela Bäckner. Jag, Daniela Bäckner. Tar dig, Gilbert Kristensson. Tar dig, Gilbert Kristensson. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen till döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen till döden skiljer oss åt. Ni har nu ingått äktenskap med varandra. Ni har bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning nu och för alltid. Amen. Varsågod och sitt. Ett intet. Störst av allt är kärleken. Störst av allt är kärleken. Störst.
Låt oss be. Fader vår som är i himlen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så Paulina, kan du komma? Gilbert och Daniela. Nog passar ni in här alltid. Det var ju du, Daniela, som skrev om det. För det går ju inte att ta miste om att ni älskar varandra, ni båda. Nu, Daniela, nu har du fått din stolte viking. Och du, Gilbert, din vackra hustru. Och ni älskar varandra. Det gör ni ju. Till och med så mycket så att det räcker och blir över till era vänner och bekanta. Fortsätt med det. Det är en god början. Vi önskar er varmt lycka till i fortsättningen. Gilbert och Daniela, lycka till. Vad fint. Stanna hos mig. Jag har mer saker till er. Ni får inte rymma ännu. Längtar ni till bröllopsnatten eller? Nej, vet ni vad? Nej, en sak till innan vi skiljs åt. Och det är att ni ska få en bröllopsresa. Eller hur? Oh. Ni hade inte glömt det, va? Nej, jag kom på det. Du kom på det. Ska vi ta och kika vart det bär iväg? Ja, ja, då gör vi det. Nu ska ni ut på en lång bröllopsresa till en spännande plats där ni kan låta romantiken blomma. Vi garanterar att ni kommer att bo på hotell av högsta klass i metropolen New York. Ja, vad härligt. Underbart. Vad kul. Ja. Ni har varit ett kalajspar, får jag säga så? Ja. Och vad kul att få träffa er. Och även jag önskar er många härliga, fina dagar tillsammans. Tack så mycket. Tack så mycket. Yeah.